Måste vi födas igen? Nej, det måste vi inte. Men vi kanske gör det ändå, därför att vi inte klarar att träda in i den eviga andliga världen som Krishna bjuder in oss till. Så om vi tar vårt andliga liv och vår hängivenhet, och vår andlighet och vår hängivenhet till Krishna, till Gud, den högsta allvarligt, så behöver vi inte födas igen. Utan vi kan träda in i hans eviga hemvist. Men är det som vi inte klarar det, så kanske vi föds igen. Men vad helst framsteg vi gjort i detta liv, vad helst framsteg andligt vi gjort i detta liv, kommer aldrig att gå förlorat. Så därför är det ingen förlust att engagera sig i hängivenhet liv, i hängivenhet till Krishna. Okay, now.